kapitel 43. En civilisation definieras inte bara utifrån det den skapar, utan också utifrån det den vägrar att förstöra. Där har vi en liten inledning som jag tycker ramar in, Peter, det du och jag ska prata om här. Realekonomisk bärkraft på en krympande planet. Ja, vad menar vi med det? Det här är en liten enkel graf som, där man kan se läget i världen just nu. Vi har en resursanvändning som har passerat en bärkraft. Och vi har tid, en tidsaxel. Det är det här man brukar prata om när man säger att vi är i overshoot. Att vi har passerat planetens bärkraft. För ni vet, Earth Overshoot Day, det var den 20 augusti 2013. Då hade mänskligheten konsumerat upp så att säga miljömässiga, den budget vi hade för det året. Och vi konsumerar som om vi hade haft 1,5 jordklot. Och det resultatet av det är ju då att biosfärens bärkraft sjunker. Så om man bara ska säga väldigt kort hur världsläget, försörjningsläget i världen idag nu är, så är det ju så att sätten som vi försörjer oss på, de kommer inte att hålla i längden. Och vi minskar systematiskt utrymmet för framtida försörjning. Vi har väl någon från naturliga steget här, eller? Karin såg jag här tidigare. Ni kanske, hur många här har sett Kalle Roberts tratt? Den här, ja, i princip alla. Det här är egentligen en variant av den som, eller den påminner om den, att vi går in i ett läge där någonting krymper. Själva realekonomiska bärkraften krymper. Och vi gör saker systematiskt som bryter mot vissa biosfärens grundlagar, kan man väl säga. Så på vilka sätt övertraserar vi? Här är också en bild som många har sett. Oj, så. Rockströms bild av hur vi övertraserar på åtminstone tre områden. Den här är redan flera år gammal, men det var alltså redan 2009 klimatförändringarna som vi ställde till med. Släppte ut klimatgaser för mycket, närsalternas kretslopp och biodiversitetsförluster. De här övertrasteringarna ger då, hur yttrar det sig? Ja, till exempel genom mätbar global genomsnittstemperatur här. Vi kan se NASAs sammanfattning av skillnaden mellan 1900-talets början och 2000-talets början. Det är en genomsnittstemperaturskillnad på 0,92 grader Celsius. Och det beror ju på att vi släpper ut mer växthusgaser än vad naturen förmår ta hand om. Och det är en systematisk påverkan. I Köpenhamn 2009 så kom världens mäktiga överens om att vi ska begränsa mänskligt påverkade temperaturökning till max 2 grader. Och det betyder alltså, mina vänner, att vi har 1 grad på oss att ställa om försörjningssystemen. Ett annat sätt som det här då yttrar sig på är, det här är från förra fredagens Guardian. Det är lite kimi färg, men ni kanske kan se rubriken i alla fall. Att vi har globalt antal flyktingar, mer än 50 miljoner för första gången sedan andra världskrigets slut. Och det talas öppet om att klimatförändringar är en drivande faktor här. Torka, vattenbrist, matbrist, befolkningsförflyttningar, urbanisering som inte kan stödjas av matleveranser längre. Bara i Syrien, långt innan kriget bröt ut där, så hade de flerårig svår torka som ledde till en intern flyktingsituation med 1,5 miljoner syrier som inte kunde bo kvar hemma därför att försörjningen så att säga bröts. Och det här är ju as we speak. Ja. Så det här är ingenting nytt för er, men man kan, jag går igenom det här för att vi ska se liksom hur mönstret ser ut. Under tiden, vad gör vi då globalt? Vad pratar världens ledare om? Ja, men världens ledare pratar fortfarande väldigt mycket om att öka omsättning, öka ekonomisk aktivitet.
alla problem ska lösas genom en större ekonomi. Vi måste ha tillväxt. Det talas om recovery utan att man talar om vad är det vi vill ska växa. För självklart är det en massa bra saker som måste växa. Men hur vi än kämpar så har vi svårt. Nu sitter jag på Claes Eklund där. Vi har svårt med tillväxten, eller hur? Ja, jag vet, men jag tänker att du är en analytiker som ser det här också, att det kämpas hårt, men framförallt västvärlden har extremt svårt att få till någon form av ekonomisk tillväxt. Och det här, man spårar, vad hände egentligen i finanskraschen och the great recession här? Vad beror det på? Ja, varför bromsar det in just nu? Om vi har lämnat bärkraften för länge sedan, varför svänger kurvan av? Ja, spåren leder till att energi är en nyckelresurs. Och produktionen har jag skrivit inom citationstecken. Det skulle egentligen heta konsumtionen av råolja har nått en platå. Därför att den här lättåtkomliga, billiga, fina, flytande råoljan. Ur BP:s produktionsperspektiv. Lätt att få fram, smidig och pumpa upp och sälja vidare direkt. Den håller på att den är inte så lätt att få tag på längre. Det bromsar in och kommer vända ner här. Den här ökande oljekonsumtionen har ju varit motorn bakom 1900-talets tillväxt, och kraschen 2008 hänförs på många trådar, så att säga. Orsaker leder till det här höga oljepriset som var den sommaren innan, $147 per fat. Så om oljan inte egentligen finns, det finns ingen mer olja, vad är det då som åstadkommer den här återhämtningen som några ändå påstår att vi har? Ja. Det är det här. Och det är alltså, det här är bara centralbankernas mängd pengar i cirkulation, så att säga, hur de köper in statspapper exempelvis som ingen på marknaden vill ha, så för att öka likviditeten och försöka stimulera ekonomin. Och det kommer också privata bankers utlåning. Så vi har full gas på penningtryckandet, kan man väl säga. Men vi har väldigt lite svar i ökat välstånd i alla fall i västvärlden. Vad går de här nya pengarna till då? Ja, många av de nya pengarna går till investeringar i oljeutvinning, eftersom det är en sån nyckelresurs i den moderna ekonomin. Men oljan på 2000-talet, som jag sa tidigare, är inte samma sak som oljan på 1900-talet. Så att nu är det så att var en fjärdedel av alla oljereserver behöver nu ett oljepris på $130 per fat för att vara lönsamt. Och det gör att, och det är i sin tur ett pris som knäcker konjunkturen. Så det står liksom och vickar här nu. Hänger ni med? Den nya oljan, även om den inte ens behöver betala sina reella kostnader, vad den så att säga kostar naturen, så är den för dyr att få fram, helt enkelt. Och här ser, den här bilden är ifrån Douglas Westwood, som är ett konsultbolag som jobbar väldigt nära the oil majors. De har koll på vad Shell gör, vad Statoil, BP, Exxon och så vidare. Och de har tagit reda på här då att den här axeln är hur mycket pengar satsas, visas med den röda kurvan här. Det är verkligen inte någon bra färgåtergivning. Men det här är hur mycket pengar som har satsats från 2000 till 2012 för att få fram olja. Och den här svarta, det är mängden. Den här rör till den här. Crude oil production, millions of barrels per day. Alltså vi kan se att vi har inte fått fram globalt mer, i stort sett samma mängd råolja som 2000, år 2012. Men från att ha investerat $50 miljarder, de här oil majors, som är uppe i 2012, 262. Så kapitalintensiteten i den nya oljeutvinningen är, det är nu det händer. Det på något sätt tippar över. Det är, de får inte ut det de lägger ner. Och lägger ner i att försöka få fram. Hur ser det då ut, de här nya moderna unconventional oils-sajterna? Det är ingen vacker syn. Det här är tar sands från Alberta i Kanada. Det går alltså åt energiavkastningen på såna här
sajter är max 1-5. Alltså det går åt 1 liter olja för att få fram 5 liter olja. Ibland är det så lågt som under 3, och det är ju helt enkelt realekonomiskt vansinne att hålla på med det här. För det här är ju också en enorm förstås kostnad för miljön. Det här är ju natur som blir en svart gegga, liksom asfaltsliknande lera som kommer fram. Och James Hansen från NASA har sagt att om vi skulle utvinna alla de här oljesandsreserverna som finns bara i Kanada tillsammans med övriga källor som rullar och går på fossila sidan, då skulle vi få en koldioxidhalt i atmosfären som är likadan som för 2,5 miljoner år sedan, när havsvattennivån var minst 50 fot högre än idag. Alltså nu står vi i Visby, där vattennivån skulle vara ovanför huset här förmodligen. Det är 15 meter. Det är ju fullständigt orimlig tanke. Och det ironiska i det här är väl att de som sitter och gör de här investeringarna för att de tänker att fossil energi är väl en bra affär. De sitter i, nu ser jag, om vi höjer 1 meter så försvinner Venedig. Det syns inte så bra. Här står det Los Angeles, Amsterdam, Hamburg, Sankt Petersburg. Om vi skulle höja, här står det 8 meter. Jag får översätta för att det ser ut som att det ser ut som att jag är väldigt närsynt. Den här bilden ser ut som att jag tagit av mig glasögonen. Vad står det här? Ja, men här står det alltså 8 meter, och då kommer vi upp. New York, City of London, där de sitter och investerar i det här. Det här går ju inte. Även om man bara tittar på en sån liten parameter som havsnivå nu. Det är på något sätt endgame av fossil energianvändning. Men vad är det som är så svårt då? Vi har försörjt oss fossilfritt förut. Hur svårt kan det vara? Inte ens 100 år sedan så var det fossilfri försörjning i princip hela världen. Lite lyxkonsumtion med någon bil som gick här och där. Koltåg i och för sig kunde vi då byta mot el. Men vi hade i alla fall inte, livhanken stod inte och föll med att använda fossil energi för de flesta människor. Vi kan se här på från 1900 till 2004 hur andelen av vår inkomst som har gått till det här blåa är mat och kläder har gått ner från att vara 70% som sent som 1920 till att vara nere under 20%. Det här är siffror från finska statistikcentralen, för de är duktiga på att ha lite övergripande koll, sånt som jag tycker är spännande. Hur ser helheter ut? Jag ställer alltid den frågan. De stora dragen, de långa linjerna, vart är vi på väg? En annan sätt att se hur försörjningen har förändrats är den här. Vad arbetar vi med? Återigen finska statistikcentralen. Finland 1920, över 70% i jordbruk och skogsbruk. Finland hade råd med 5% människor som jobbade med tjänster. 84 år senare en helt annan värld där man har råd med över 30% i offentlig sektor. En stor, välbetald privat tjänstesektor. Och det här är ju någonting som naturligtvis fossil energi spelar en nyckelroll i. Det industrialiserade jordbruket och den industrialiserade produktionen som har möjliggjort att vi har kunnat flytta in till städer som vi har gjort och så vidare. Så det är hela samhällsbygget på något sätt som har byggt på den här billiga, tillgängliga energin. Men den goda, positiva nyheten här är att all industri är inte olje- och fossilberoende. Till exempel Polarbröd som är ett grönelsdrivet bageri. Så att det finns saker i den här moderniteten som vi kommer att kunna bevara även om vi inte kan fortsätta använda fossil energi. Men förstår ni varför det var lätt att göra Montrealprotokollet och få bort freonerna, och varför det inte är så lätt, varför man aldrig kommer överens om att dra ner på? Det ligger här någonstans, tror jag. Det sitter i modernitetens försörjning. Ja, vi lever i en brytningens tid. Jag tror inte att det här gapet kommer kunna öka så mycket mer mellan bärkraften och hur mycket ekonomisk aktivitet vi har. Och som vi har sett, unconventional oil hackar sig här fram och kommer inte upp i någon vidare välståndsökning. Men det trycker väldigt kraftigt ner bärkraften. Det är så kallad uneconomic growth.
Alltså där den ekonomiska aktiviteten skapar större kostnader än världen. Så det, vi måste tänka på nya sätt. Och här finns det en slutsats helt enkelt. Att vi måste landa vår resursanvändning och smarta lösningar. Hur mycket bra kan vi få ut med så lite resursanvändning som möjligt? Eller så kommer vi att krascha. Det är rent systemteoretiskt de två utfall vi har att välja på. Nu har jag ingen klocka här, Stina, så jag är jättenervös. Helt okej. För nu kommer det roliga. Ursäkta, jag ser att det, nu, det här är lite deppigt, men nu kommer det lite mer durtonart på slutet. Jag är ute och pratar. Jag har inte bara pratat med Polarbröds ledning, ägare och påverka vad vi ska göra i Polarbröd. Jag försöker också påverka samhället i stort, därför att vi har ett jobb att göra. Det finns massor, vi behöver inte prata om arbetslöshet. Det finns jättemycket jobb att göra i omställningen. För det som kommer att sluta fungera behöver ersättas med något nytt. Och det finns vinnarstrategier. För det första, vad är en vinnarstrategi i ett sånt här scenario? Om vi förstår att vi ska landa resursförbrukningen innan den kraschar. Då behöver vi säkra försörjningen, framförallt av basbehov, nummer ett. Sen är det en vinnarstrategi att ha ren produktivitet, resurseffektivitet, att göra rätt saker på rätt sätt, att ha innovationer, men också i viss mån gå tillbaka till det som är beprövat och fungerade förr. Till exempel det vi har pratat om mycket här tidigare i eftermiddagen, nämligen växelbruk i jordbruket. Lysande idéer, eller hur, Karin? Ärter, sa du. Det vore en bra sak att få varva in om man bara hade efterfrågan. Ja, till exempel. Det har man gjort sedan länge. Det kanske vi ska återgå till. Varför inte? Välgrundat förtroende och samarbete är också sånt som kommer att vara en framgångsfaktor i när finanserna kraschar igen och saker och ting som man trodde man kunde lita på inte längre finns där. Då är det de här relationerna som vi har byggt upp som kommer att bära oss framåt. Lite exempel. Och nu är jag vet att jag är rätt kontroversiell, men jag vill påstå att i kategorin finansutmaningar så har vi en vinnarstrategi som talas väldigt lite om, tycker jag. Det som Island gjorde när de hade historiens största finanskrasch relativt sin realekonomistorlek. När de hade en banksektor som hade 800% av deras BNP. Så stor var deras banksektor och så kraschar alltihop. Och så säger just förmodligen för att den lilla isländska ekonomin inte fanns inga möjligheter att de skulle kunna leverera liksom den backa upp den finans det luftslottet, så sa de bara vi fixar inte det här, det blir default. Vi kan inte betala igen det här, och det blev ju folk blev förstås rika människor förlorade pengar, bankerna gick i konkurs som sagt var, och inlånarländerna blev jättearga därför att folk hade ju skickat pengar till Island från alla möjliga håll, för 5% ränta var ju jättekul att få på ett bankkonto. Ingen tänkte på hur hållbart det var och hur det kunde komma sig, och så har ju då andra skattebetalare fått gå in och betalat de spararnas pengar. Men i alla fall, om man, just det här att när det står, om du får välja mellan att försöka backa upp finansekonomins luftslott eller säkra realekonomin, då valde Island att säkra realekonomin, och det var en vinnarstrategi. De är nere i närmare 2% arbetslöshet nu. En annan vinnarstrategi är att satsa på förnybar energi. Det man vet kommer att behövas i framtiden. Tyskarna är jätteduktiga här. Jag tycker att de får alldeles för lite cred för den insats de har gjort för att få ner priset på solpaneler. En heroisk insats, jättebra gjort av tyskarna. Och det här kommer de att vinna på i längden, det är jag säker på. Bara allt silver som de har på taken. När silver blir jättedyrt, när alla andra fattar att man ska ha solpaneler till exempel. De är långsiktiga. Kommer de att bli omkörda av Indien? Indiens nya premiärminister lovade när han tillträdde att jag tänker ge 400 miljoner indier tillgång till solenergi. Elektricitet från sol. Fantastiskt. Tänk om det blir så. Det kan man kalla grön tillväxt. Och slutligen när det gäller kategorin ekosystemskydd så vill jag nämna Costa Rica som ju har haft ett system sedan 90-talet. Där man betalar markägare för att inte förstöra unika naturvärden. Och det här fungerar alldeles utmärkt bra faktiskt. Därför att de har alltså den mest unika biotop. På liten yta har de flest arter i hela världen. Och får ökad ekoturism.
bättre livsförhållanden för sina medborgare. Väldigt många vinster kring att faktiskt värdera. De ser att det som kommer att vara brist på i framtiden är inte pengar. De skapas hela tiden med hjälp av centralbankers och bankers tangenttryckningar. Det är faktiskt orörd natur och artrikedom och rent vatten och så vidare som är framtidens välstånd. Så vi måste landa innan vi kraschar och jag kan känna lite grann så här, kom igen nu Sverige. Vi har ju så mycket att komma med, varför händer det inte mer? Jag skulle vilja få ge samma råd som jag gett till Polarbröd till hela Sverige eller Norden eller vilken konstellation vi nu kan jobba i för att åstadkomma det här. Ja, tack. Men innan jag släpper ner dig så undrar jag då, för det du beskriver i princip, jag ställer mig sådär. Jag har hört dig nämna ordet Nordic Landing. Ja. Du menar att alltså, det finns ett sätt som vi skulle kunna här uppe hitta ett sätt att landa. Vad är det du lägger i det? Ja, det skulle ju vara att använda alla resurser som finns i Norden. Allt från socialt kapital, apropå tillit och styrbarhet, till stora arealer, skog, vattenkraften, vindkraftsmöjligheter. Oerhört många resurser som vi har som vi skulle kunna använda för att visa att man kan sänka sin belastning på miljön och ändå leva ett gott liv. Det är lite grann som jag har sagt till i våra styrelserum i Polarbrödskoncernen. Om inte vi fixar det här, vem ska då fixa det här? Mm. Alltså, Norden skulle kunna bli... Om Polarbröd är en föregångare i någon slags näringsliv så skulle Norden kunna bli detsamma i en världskonstellation, tänker du? Ja, och så just det här att faktiskt bejaka att ja, det är industrialiseringen som har gett oss välståndet. Ja, men låt oss behålla så mycket som möjligt av den då. Och jobba utifrån det. Hur kan vi ha ren industri? Hur kan vi... Ja, det är som den framtiden. Inte tillbaka till det här, varsågod, nu ska vi vara hållbara. Ett järnspett och en potatis. Lycka till. Utan vi har faktiskt andra sätt att försörja oss som också kan vara hållbara. Har Sverige eller Skandinavien, Norden en möjlighet, en unik position för att landa istället för att krascha? Är det någon som vill reflektera? Nej. Magnus, du tvingas nu. Tack för tvingningen. Mm-hmm. Varsågod. Vad sa du, har vi en bra situation för att... Alltså, har vi förutsättningar att landa istället för att krascha? Magnus Enfell på WWF gav jag micken till utan att han fick... Ja, jag tycker vi definitivt har förutsättningar för att landa, inte krascha. Men vi pratar energi mycket här och vi har tagit fram och många andra har tagit fram och visat att vi kan försörja det här landet på 100% förnybar energi. Så att det är en möjlighet vi kan göra. Det kommer ta ett par decennier, vilket innebär att vi ska börja nu. Men då kan vi åstadkomma det. Och då får vi också mycket bättre förutsättningar för alla de utmaningar, eller undviker alla de utmaningar som Anna beskriver här, om vi går den vägen. Men det krävs ju ett antal stora steg för att göra det. Och bland annat hur vi finansierar och vilken slags, hur vi ser på vad som är ekonomiskt och oekonomiskt. Jag har precis försökt skriva tweeta när du avbröt mig här. Just det här, för ekonomisk tillväxt pratar vi om, det är nödvändigt. Vi kanske får höra flera här prata om det här, att ekonomisk tillväxt. Men nu säger jag att det är oekonomisk tillväxt. Det är en intressant vändning att prata om det, så att det vi ser som självklart och givet som vi måste ha, ekonomisk tillväxt. Om vi skulle kunna bli överens om att det är oekonomisk tillväxt, ja, då skulle vi vilja göra någonting annat och förstå vad det är som är oekonomiskt. Och jag håller med, det är oekonomisk tillväxt. Men det är ekonomiskt naturligtvis och tillväxt inom de givna ramarna som vi har spelat efter de senaste 100 åren eller så. Men om vi förstår att det funkar inte de kommande 100 åren, så är det ju oekonomiskt. Då måste vi försöka hitta en annan väg de närmaste 100 åren. Och jag vill bara lägga till att det är ju, alltså, vad är det vi vill ska växa? Om oljesandsutvinningen växer så är det ju en realekonomisk förlust. Men om vi får mer förnybar energi så är det... Så man måste ju prata om kvalitet och inte bara kvantitet. Som handlar om, som det står om i den här romanen också. Jag ska göra ett till påhopp av en person i publiken. En sekund. Det var någon som viftade där. Jag kommer. Jag har en linje i detta. Vila. Ja, jag vet. We all know what to do, we just don't know how to get re-elected when we've done it, sa ju Juncker, va? Och då vill jag fråga Claes. Varför är det så svårt att få till de politiska beslut som krävs? Du har ju lång erfarenhet av det politiska systemet. Vad är det som gör att vi inte vågar fatta besluten?
internationellt är det inte så svårt att se om vi talar fossila bränslen. Du har en grupp länder som lever på att sälja olja i stor skala. Det är klart att de inte vill ha begränsningar av utsläpp. Du har en annan grupp länder som inte vill ändra sin livsstil. Både Clinton och Bush. Och jag tror också Obama i början av sin presidentperiod använde ungefär samma terminologi. The American way of life is not negotiable. Mm. Du har en tredje grupp länder som är lite rogue states. Putin sa själv förra gången han var president att det gör väl ingenting om det blir varmare i världen. Ryssland är ett kallt land och behöver inte ha så varmare. Jag rockar på sig i fortsättningen. Etcetera, etcetera. Och sen har du fördelningspolitiken där ett antal fattigare länder med rätta säger att det viktigaste kanske inte utsläppen utan den historiskt ackumulerade koncentrationen av växthusgaser. Och det är ju inte vårt fel att det ser ut som det gör. Varför ska vi då tvingas bromsa vår tillväxt? Mm. Så att det är ett gigantiskt svårt förhandlingskomplex där det inte, förlåt, bara handlar om miljö och klimat utan om utvecklingsstrategier och fördelning. Det är ett jättelikt läggpussel som är globalt. Och då är det klart att Sverige kan gå före, vilket vi i vissa avseenden redan gör. Men alltså det globala spelet är extremt komplext. Jag har blivit ganska pessimistisk med åren och tror att, eller fruktar att det måste gå igenom ett, några sådana här mindre krascher i alla fall innan det blir globala överenskommelser tyvärr. Mm. Vi sitter djupt inne. Jag ska ta två kommentarer eller frågor ifrån publiken och sen ska jag lämna vidare till någonting hoppfullt. Jo, jag tror att Sverige har verkligen goda möjligheter att gå för. Namn och namn. Jag heter Lars Alius. Hej Lars. Jag kommer från kampanjen Positiva pengar. Och vi tror ju verkligen att det är Sverige goda förutsättningar. Men villkoret för att kunna få och skilja den ekonomiska tillväxten från den verkliga tillväxten tror vi är att man måste ändra den grundläggande mekanismen i penningsystemet. Som idag är att bankerna skapar pengar när de ser att det finns en låntagare som kan ha det. Vi vill ändra det till att Riksbanken skapar pengar. Bara så mycket så att penningvärdet är fast. Bankerna kan då låna ut bara vad de lånar in. Mm. Och det gör att hela finanssystemet blir, penningsystemet blir stabilt. Och då kommer följa den ekonomiska, den riktigt äkta, reella ekonomiska utvecklingen istället för att driva på den som det gör idag. Det låter som en mycket liksom avancerad övning. Ja, det gör det. Och det är ingenting som vi i Sverige hittar på. Vi är en liten kampanj på en tiotal personer här i Sverige. Men i England heter de Positive Money. Mm. Hållit på i 5 år. Och har skrivit böcker om detta. Och det är mycket större debatt om det där i Europa. Mm. Vi tror att det här är en grundförutsättning för att alla de andra nödvändiga åtgärderna för att bromsa och landa på det här sättet förstörs på grund av att den här ekonomiska drivkraften förstör det. Spännande. Stanna till minglet så kan de som vill höra mer. Mm. Så, hej. Hej, Kenneth Ölund heter jag. Jag jobbar åt Borås stad på den rödgröna politiska sidan där. Och är alltså inne i politiken till dagligdags. När jag lyssnar på Anna Borgeryd här så får jag intryck av en person som har fått liksom en insikt. För mig kom det i alla fall som en insikt förra sommaren. En plötslig insikt. Jag trodde jag visste att världen var på väg åt skogen. Och sen när jag verkligen kände det på djupet så var det som en annan känsla. Hur uppnår man denna insikt eller denna känsla att det verkligen är på riktigt? Man kan titta på de här kurvorna och se att ja, men det där är inte så bra. Men det räcker inte. Tillräckligt många i det här landet och i världen måste få den här känslan som okej, nu är det allvar. Hur uppnår man detta, undrar jag. Någon av er två, Anna till exempel. Vad säger du, Anna? Ja, alltså jag tror ju, nu är vi inne på framtids, titta in i framtiden, men min bedömning är att nästa finanskrasch kommer att bli en jobbig historia, mycket värre än förra, och den kommer att vara mycket mer kopplad till inbromsning i realekonomi, tror jag. Så att då tror jag vi får känna på att det här kostar på, och tyvärr det kanske är lite grann som du säger, Claes, att det är då. Om det blir riktigt, riktigt nästa finanskrasch, om försörjningssystemen verkligen börjar vackla, då blir det problem. Då får vi nog känna på. Ja, men de är ju ändå liksom ihopkopplade. Ja. En viktig del i det hela handlar ju om att internalisera externaliteter. Mm. Det är egentligen det du säger. Ja.
Och det där var ju någonting som man har diskuterat oerhört mycket och som finansmarknaden håller på med, långt ifrån har löst. Mycket handlar om att få ekonomerna ombord och att övertyga bolagens ekonomichefer. Att våga och orka och få förmågan att räkna på ett nytt sätt. Och därför är det jättespännande för mig att kalla upp en ny talare som är Polarbröds ekonomichef, som fick ett ganska ovanligt uppdrag för att vara ekonomichef. Så nu ska liksom siffernissen upp och steppa här och berätta hur gör man det här i praktiken? Hur internaliserar man externaliteterna i ett brödbolag? Ja, tack.